hej, om du är som jag som vill ha färsk potatis till midsommar, då kan du göra som jag gjorde. Jag kollade i kylen om det fanns några groddade potatisar. Och det gjorde det. Den här sorten heter Amadin och den är supergod. Det är en mandelpotatissort nästan. Och den blir tidigt färdigt. Jag har haft jord i den här. Och nu stoppar jag ner potatisen här. Sen fyller jag på med mer jord och vattnar. Och när den här potatisen har vuxit till sig och är ungefär som ett litet träd, då planterar jag över den i en stor rejäl hink som den här murarhinken. Och den har jag fyllt med jord i botten. Och sen när efterhand som potatisen växer så fyller jag på med mer jord så den blir kupad. När man odlar i hink ska man komma ihåg att ha hål i botten på hinken för dräneringen. Eller kanske på kanten av hinken så får man som en liten vattenreservoar i botten också.